Maryam Nasri heter jag, kommer från Karneby. Ska berätta lite mer om vad jag gör alldeles strax. Men jag tänkte gå snabbt vidare till nästa slide. Hur gör vi nu då? Har vi någon? Yes. Idag ska jag prata om LinkedIn. Och i våras så hade de 150 miljoner medlemmar. Idag tittade jag för en dag sedan ungefär, då var det ungefär 1 miljon mer. Så det, ska gå vidare. Där är jag. Jag är marknadsförare. Har pluggat på Södertörn. Har pluggat företagsekonomi nere i Spanien. Och lite på Uppsala juridik. Jag jobbar med multichannel. Så jag jobbar med både digitala kanaler och även offline och hur man kan integrera det. Idag är jag på Carnaby och vi har också en webbproduktionsbyrå som vi kallar för Hippies by Carnaby. På Carnaby jobbar vi med webbstrategier. Vi jobbar främst med sökmotoroptimering, synlighet på nätet. SEO-expert hos oss är Nicke Lindqvist och sen har vi några till som stöttar honom med analyser och så. Lite om oss. Idag ska vi prata om hur man kan visualisera sitt nätverk på LinkedIn. Så här ser mitt ut. Jag har lite tidigare kollegor från eSpace här uppe. Bland annat en massa kollegor som har jobbat på Citibank. Och det är lite kul att kunna se hur olika delar av ens professionella nätverk hänger ihop. Det här hittar man på någonting som kallas för LinkedIn Labs. Och det är där LinkedIns egna utvecklare laborerar med funktioner. Och när de sen tycker att de är tillräckligt bra så lanseras de som olika applikationer på LinkedIn. Så om ni vill gå steget före så kan ni kika lite på linkedinlabs.com. Yes, går vi vidare. Strukturera kontakterna. Om man går, det är säkert flera som känner till det, men jag får ofta frågan, kommer mina kontakter veta vad jag skriver och hur jag taggar upp dem? Nej, det kommer de inte. Så vi kan börja med det. Och sen, varför ska man göra det här? Jag har här strukturerat, det här, alla de här är rekryterare. Och skulle jag vilja söka nytt jobb igen så kan jag skicka ett meddelande till bara dem om det. Jag har, och det är det man ofta tror att LinkedIn är för, men jag tycker att det är för mycket, mycket mer. Och därför visar jag er andra taggar, kollegor, affärspartners, leverantörer. Här kan man göra riktade utskick till olika kontakter som man har. Så ska man hålla ett frukostseminarium till exempel som man riktar till alla sina leverantörer så kan alla på företaget gå ihop och skicka via LinkedIn till sina kontakter som då är leverantörer till företaget eller till kunder eller partners eller till allihopa. Så att utnyttja de här personliga nätverken som man har på företag blir allt mer viktigt. Det är ju, har till och med varit en del juridiska strider i USA om de här LinkedIn-profilerna. Vem är det som äger? Och man äger sin egen profil, men det är ju självklart en stor fördel om man kan använda det i sitt professionella yrkesliv också. Vem har tittat på din profil kan vara intressant att veta innan man går på ett möte. Så många använder ju LinkedIn för att kolla upp vem man ska träffa, men det kan vara kul att veta, är det någon som har tittat på min profil innan ett möte? Det hittar ni under ert namn och så får man scrolla ner förbi annonser och sånt så står det vem har besökt din profil. Med gratisversionen så kan man se 5 senaste personerna. Många brukar fråga mig vad är det som är fördelen med premium? Jag ser inte så där jättemånga fördelar med premium ska jag säga. Förutom att man kan se fler än 5 som har varit inne och besökt. Och man kan gå lite längre också i nätverket och se andras profiler lite bättre. Däremot har det tillkommit nya funktioner, nya premiumvarianter som är särskilt specialiserade. Det finns LinkedIn för rekrytering, det finns LinkedIn för säljare. Och har man den typen av funktion så kan jag faktiskt rekommendera att man tittar lite på de premiumvarianterna. Men för den vanliga användaren så tycker jag basic duger alldeles utmärkt. Och vad är det då man ser?
Jo, så här kan det se ut om vi kollar på nästa slide. Vilka som har varit inne. Det är en anonym person som har varit inne och tittat på min profil. Det som ska sägas är att om man väljer att vara anonym så tappar man information om vilka som besöker ens egen profil. Så man raderar det och man raderar det historiskt också. Så det är en nackdel och det tycker jag är schysst. Om jag vill se vilka som har varit och kollat på min profil så får jag också dela med mig med att jag tittar på deras. Jag ska gå vidare lite. Tänkte vi ska prata lite mer om företag och plugins. De flesta webbplatser idag har en sån här gilla oss eller följ oss eller så. På Carnaby när vi bygger webbplatser så brukar vi försöka se webbplatsen som ett nav i den digitala kommunikationen. Och med det inte bara sätta högst upp i marginalen att ni kan också gilla oss. Och en del sätter det längst ner i foten i så här grå text. Visst, vissa kunder vill absolut ha det, men vår rekommendation är ofta att försöka lyfta fram de sociala medierna på webbplatsen och sätta dem mer i fokus och använda webbplatsen som ett nav och visa vad är det som händer i de olika digitala kanalerna. Och där finns det en mängd plugins som faktiskt levandegör lite mer att man är aktiv på LinkedIn. Man kan ha följ vårt företag och visa hur många det är som följer. Man kan ha dela och visa hur många som har delat olika inlägg och så vidare. Man kan också använda sign in with LinkedIn som jag kommer visa lite senare. Så ta en titt på plugins tillsammans med era tekniker. Det är min rekommendation. Medlemmarna på LinkedIn. Vi vet en hel del. Man ser ju utbildning, tidigare arbetsplatser, vilka grupper som medlemmar är med i. Det går ju att dölja, man behöver inte visa upp alla grupper man är med i, men det är ändå information som är offentlig. Så man får extremt mycket information om potentiella kunder, potentiella samarbetspartners eller leverantörer som man kan gå in och titta på. Vad har de för intressen? Och utifrån det här kan man ju se också vilka bör vara rätta personen på det här företaget att ta kontakt med. Vad finns det för olika positioner och vad ingår i deras arbetsbeskrivning? För att vara marknadsansvarig på ett företag kan betyda en sak men någonting helt annat på ett annat företag. Och där skriver man ju oftast lite mer noggrant vad det är som ingår i arbetsuppgifterna. Så bra sätt att ta reda på till exempel inför ett möte. Man kan utöka nätverket och man kan fylla på CRM-systemet. Hur många är det inte som har varit med om gamla CRM-system som inte är uppdaterade? Och det finns många funktioner nu, öppna API-er och så, som man kan använda för att uppdatera sitt CRM-system via LinkedIn. Så kan gå vidare. Försäljning då, när vi pratar CRM. Om man ska annonsera på LinkedIn så finns det dels de här små annonserna som alldeles nyligen i augusti lanserades även på svenska, har tidigare bara funnits på engelska. Det är ett klickpris, det är en startavgift och sen är det ett klickpris på ungefär 8 kronor minimum. Det är rätt dyra klick. Och ja, Therese. Nej. Ja, Therese frågade om man måste ha ett premiumabonnemang om man ska kunna hantera de här annonserna. Det behöver man inte, utan det kan alla göra. Men jag har testat annonser lite och det har inte varit så bra utfall. Och då funderade jag på, kan det bero på att det är så nytt och så vidare på svenska marknaden? Så jag frågade faktiskt två professionella som jobbar med e-commerce i USA och båda de sa nej, vi har inte haft någon bra erfarenhet av det. Så jag, som ni hör så jobbar jag inte på LinkedIn utan jag ser inte det som den bästa kanalen att använda LinkedIn för marknadsföring, just de här små annonserna. Ja, det är en fråga. Det är den
Precis, jag fick precis en kommentar här om det höga insteget för att annonsera på LinkedIn. Det är den andra typen av annonsering som jag tänkte komma till. Det ena är de här små textannonserna som tidigare bara fanns på engelska och nu även finns på svenska. Det andra med höga insteget, det är bildannonserna, så bannerannonser. Där är insteget från, om jag inte minns fel så är det 40 000, men om man vill få fullständig statistik från LinkedIn så är det från 100 000. Och det vill man ju självklart ha fullständig statistik om man ska sätta igång med det. Bildannonser har ju generellt sett mycket lägre click-through rate, alltså färre som klickar på dem än på textannonser. Så det är mer ur ett branding-syfte i sådana fall. Och det finns säkert företag med goda erfarenheter av det, men det beror helt på vad man har för budget och hur viktigt det är att nå ut till den målgruppen. Men det är som sagt för relativt höga, och även då textannonserna är högt insteg på LinkedIn. Jag vill fråga en sak om de första små annonserna som sa att det var ett bra utfall. Vad är det för några siffror du har tittat på för att säga att det inte var ett bra utfall? Är det click-through rate? Är det någon slags conversion rate? Överhuvudtaget click-through rate är väldigt låg. Om man jämför med till exempel AdWords-annonser eller Facebook-annonser så är det... Ja, det är självklart. Frågan var om vi har följt klicken hela vägen. Och ja, vi har följt hela vägen. Både med click-through rate och conversion rate som inte har gjort. Ja, men det är ju så att om click-through rate är väldigt låg och du så kan det ju ändå bli så att conversion rate blir... Ja, men om det är ett väldigt litet urval så kan det bli väldigt få ändå, så att investeringen inte lönar sig i slutändan. Så om man tittar på return on investment på den nivån. Ja, fast i och för sig, ifall det då är CPC, att det är väldigt få som har klickat men alla har konverterat, så kan det väldigt att det är en liten del. Men jag skulle inte säga att alla har konverterat. Nej. Yes. De sakerna som LinkedIn brukar efterfråga, det är att man gör en ordentlig målgruppsanalys innan man gör en banner-kampanj. Man tittar på köpare, påverkare och vad man har för värde för snittaffärer och hur lång tid en kund stannar och så vidare. Det kan ju vara så att man säljer en tjänst som är här och nu, och det kan vara någonting som kunden binder upp sig för 5 år, och då är det självklart att då blir return on investment helt annorlunda. Ett exempel som jag tyckte var lite roligt, det var den här annonsen som kom från ett amerikanskt företag där de hade plockat in bilden på mig och skrivit att kan du se dig själv på ett nytt jobb, och nyaste anställda hos oss. Tyckte jag var lite kul, innovativt, så att det går ju att göra roliga grejer på LinkedIn. Gå vidare. LinkedIn för Salesforce. LinkedIn har gått in i ett strategiskt samarbete med Salesforce. Så om man vill använda det som CRM-verktyg. Det finns också svenska företag som använder LinkedIn API:et kopplat till sina tjänster. Kommer allt fler sådana. Och grupper. Grupperna på LinkedIn kan ju användas väldigt effektivt som marknadsföringsverktyg. Man kan ha både stängda och öppna grupper, och det beror lite på syftet med gruppen. Man kan använda gruppen till att skicka inbjudningar, initiera olika diskussioner själv, moderera diskussionerna och synas på det sättet. Att man då är aktiv som moderator när någon lägger in och kommenterar och följer diskussionen och får igång alla att diskutera också, visa på att det finns aktivitet. Man kan skicka offentliga meddelanden till gruppen, och de går då ut på mail till alla gruppmedlemmar, och man får skicka max en gång var sjunde dag, och då är det en klocka på timman som bestämmer, så att det kan inte överutnyttjas. Man har också automatiserad e-mail som kommer då när någon söker till gruppen till exempel, som jag tänkte visa lite av. Här är exempel på offentligt meddelande. Då står det för inställt offentligt meddelande från den här gruppen. Men man kan ju självklart välja att ändra det. Om vi går vidare så kan jag visa
finns olika mallar. Det är lite klurigt att hitta det här, för det heter mallar. Och det är inte säkert att man förstår vad det innebär. Men det är då medlemsansökan. När någon söker till en stängd grupp så går det ut ett automatiskt mejl. Och det kan man då påverka vad det står i. Välkomstmeddelande och meddelande om man har nekat någon inträde till gruppen. Den här gruppen som jag ger exempel för, det är Marknadsföreningen i Stockholm. Vi har en erfarenhetsgrupp för de som jobbar med digital marknadsföring. Och då har vi valt, jag kan visa exempel på text, där vi säger att ja, men din ansökan är godkänd. Och då har vi också lagt in en trepunktslista. Det här vill vi att du gör om du kommer med i vår grupp. Vi vill att du presenterar dig för de andra medlemmarna. Vi vill att du aktivt deltar i diskussioner. Och lägger också upp frågor och diskussionsämnen i gruppen. För det är viktigt att man är öppen också för att det är tillåtet att ställa frågor. I det här fallet har vi valt en stängd grupp därför att vi vill att medlemmarna ska känna sig bekväma med att ställa frågor. Och också veta vilka de här frågorna går ut till. Vilka är det som kan läsa de här frågorna? I en öppen grupp, nackdelen med det är ju att många kan gå in och titta och så utan att vara medlemmar. Och då är det svårt att veta också hur många är det som egentligen deltar och läser och tar del av det här. Å andra sidan är det ju lättare att få folk att bli medlemmar till en grupp om man inte har krav på dem. Ja? Hur har ni med nivån av diskussion? För att jag är med i 35 grupper och det sägs nästan aldrig någonting i de grupperna. Men det kanske finns grupper som är mycket aktivitet. Var har ni aktivitet och ser ni några andra grupper där det finns mycket aktivitet? Både och. Jag är med i väldigt många grupper också. Och vissa grupper är det stilt i. Det kanske 6 månader utan att någonting händer. Sen finns det andra grupper där det händer någonting varje månad. Men sen är det också nivån på aktivitet. Vad är det man jämför med? Jämför man med Twitter, Facebook och så vidare. Det tar längre tid på LinkedIn. Och det har både för- och nackdelar. Fördelen med det är ju att man kan hålla ett ämne vid liv under mycket längre period. För man kan se på LinkedIn att det finns användare som går in i en diskussion där det har varit dött i en månad och någon går in och fortsätter tråden. Det är helt okej. Okay. Skulle man göra det på Twitter, det går inte ens. Därför då är du borta från Twitter. Så det är ett annat klimat helt enkelt på det sättet. Så sen får man tänka på också att LinkedIn etablerade sig i Sverige för drygt ett år sedan. Juni förra året öppnade de kontor här i Sverige. Och det var då de började med olika strategiska samarbeten med företag i Sverige. Och sen så lanserades den svenska varianten av LinkedIn i oktober, om jag inte minns fel, slutet av oktober förra året. Så det är mindre än ett år som det har funnits på svenska. Och det här påverkar ju självklart hur många det är som är aktiva och känner till LinkedIn som ett aktivt verktyg. Så mitt tips är att gå in och titta i grupper, kolla på aktiviteten och så, delta själv. Och marknadsföra det som ert företag vill säga till branschen eller potentiella kunder och samarbetspartners. Hålla reda på de diskussionerna. Och sen också om det är så att man känner att man vill starta en grupp, att man då säkerställer innan att det finns tillräckligt intresse, att det finns andra i branschen som är intresserade av att diskutera de här ämnena offentligt eller i en stängd grupp. Mm? Ja, där är mall för nekande också. Och man kan säga att det kan man ju använda också som ett marknadsföringsverktyg. Att du har blivit nekad på grund av att du inte uppfyller de här kriterierna. Men du är välkommen att söka tillbaka om du till exempel blir medlem i den här organisationen eller liknande. Mm. Rekrytering. Så här många är det som har bytt jobb i mitt nätverk. Där har vi Therese. Här uppe. Är du? Så jag fick en ny tjänst. Och tänkte gå in och titta lite på hur man kan leka med det. Visa på webbplatsen att det finns lediga jobb som ni har lagt upp på LinkedIn. Det finns API:er som man kan justera och så. Så att det bara är era egna som visas. Om vi går vidare så kan man använda det här ansök med LinkedIn på webbplatsen. Och låta kandidaterna använda sin LinkedIn-profil istället för att skicka ett CV någon annan väg. Och det kan ju effektivisera, man slipper hålla på med databaser och spara CV och så vidare. Om vi går vidare ska jag visa hur det fungerar.
Då får användaren upp den här och så säger den, vill du ansöka med LinkedIn? Och så klickar man där och då kommer vi till nästa. Och då kan man här i det här vyn kan man redigera sin profil. Så om jag ansöker till det här jobbet och sen så ser jag min LinkedIn-profil så säger jag, nej men oj då, jag har ju inte uppdaterat. Det här var inte alls senaste jobbet. Eller jag vill inte ha den mailadressen, jag vill ha en annan. Så finns det möjlighet att göra det. Så man är inte låst till den profilen som finns. Ja. Kan du adda ett personligt brev också då? Om man kan adda ett personligt brev, ja det kan man. Om vi går tillbaka till bilden innan så kan man lägga till en fil. Okay. Precis. Så att det går. Men det är företagen själva som lägger till den här appen. Precis, och den kan ju också utvecklarna på företaget tweaka och vad heter det, påverka det här API:et. Frågan var om det är företaget själva som lägger upp det, och det, ja det är det. Man lägger själv upp det på sin egen webbplats med hjälp av sina tekniker. Mm. Och det här tyckte jag var kul. Polia har gjort en kampanj alldeles nyligen. Är du tidernas rekrytering? Och man kan göra testet med LinkedIn. Så tänkte jag visa, då var det... kan gå vidare. En del frågor. Vilken egenskap önskar du dig helst? Skarpt intellekt eller medkännande? Så ska man svara snabbt på de här frågorna. Går vi vidare. Och det är 1200 som har gillat det här på Facebook. Och sen så får man då, glöm inte att kolla min sida. Man får då en rapport på sin profil och så får man en egen sida. Man kan också bjuda in sina vänner, sina LinkedIn-kontakter. Max 10, och det tyckte vi var lite konstigt. Så här. Nicke blev lite irriterad. Varför kan jag bara bjuda in 10? Hur ska jag kunna välja dem? Men efter ett tag så förstod vi det på kontoret eftersom han hade ju valt mig och sen så valde jag någon annan på kontoret och sen så frågade min kollega, Mariam, du som håller på med LinkedIn, varför blir jag spammad? Vad är det som händer? Så det är väl klokt valet av dem att de hade maxgräns på 10. Om vi går vidare så är det så att 3 av de här 10 personerna har gått in och påverkat de här resultaten, hur de uppfattar. Och då blev det en sammanfattande bild så här, hur de tycker att jag är. Och då kan jag dela det testet på Facebook, LinkedIn eller Twitter. Jag tycker det var en väldigt kul grej. Så det finns potential i LinkedIn som fortfarande inte har utnyttjats, i varje fall inte på svenska marknaden. Och jag ser fram emot att se fler sådana här kreativa exempel på vad man kan göra på LinkedIn. Ja? Om man inte är nöjd med resultatet, kan man då ta bort statistiken så att det inte behöver åka? Ja, nu var inte vi inblandade i det här testet, men ja, det kan man. Man kan göra om testet och man kan göra om det hur många gånger man vill innan man skickar ut det. Jag testade faktiskt det och jag gjorde om det tills jag kom tillbaka till samma resultat som första gången. Och då var jag så här, ja, men då är det väl jag då. Vad ska man säga? Men det här är hur mina vänner uppfattar mig. Ja. Företagssida på LinkedIn. Så här ser företagssidorna ut idag. Nu håller LinkedIn på att förändra det här och de rullar ut de här förändringarna lite pö om pö. Så tidigare så kunde man ha sin blogg kopplad här nere. Det har jag märkt nu på flera sidor att den har kopplats bort. Men förmodligen kommer den komma tillbaka när de då är klara med de här förändringarna. Man kan se hur många som följer företaget. Det är 779 som är registrerade som anställda på just det här företaget. Men det är över 5000 som följer företagets nyheter. Så om ni redan har en företagssida på LinkedIn, vilket många har, och sen glömmer man bort det. Gå in och kolla hur många det är som är intresserade av att följa ert företag. För det är allt fler nu som börjar klicka på det här att följa företag. Och se till då att uppdatera. Och så här kommer det förmodligen se ut när de nya förändringarna är klara. American Express är ett av de företagen som först har rullat ut de nya förändringarna. Men det är fortfarande betatest. Så man är inte helt säker. Men som ni ser så är det en grå yta bakom. Det står senaste uppdateringarna här. Den här följknappen är lite mer i fokus. Vilket självklart gör att det är fler som börjar använda det. Man ser också hur många första hand och andra och tredje hand. Det ser man ju idag också.
Men ja, de har lyft upp det och förändrat lite. Och där kan man säga att den funktionen finns inte just nu, men för några månader sedan så fanns det en funktion där man kunde se hur många på LinkedIn kommer från olika företag. Då kunde man se att det var över 100, jag tror det var 135 som hade jobbat på Google tidigare som nu jobbade på LinkedIn. Men ett tag var den funktionen gömd, den kanske kommer tillbaka igen. Och där har LinkedIn också gått ut och sagt att de har ett strategiskt beslut att rekrytera bland annat från Google. Man ser också att de har rekryterat från Yahoo och Microsoft och andra liknande företag. Och de har en ambition om att verkligen hotta upp sin plattform och göra den mer interaktiv och användarvänlig och rolig. Och effektiv också i vad heter det, för att jobba professionellt. Och det är det man ofta saknar. Jag menar, Facebook är för många en väldigt personlig plattform. Det är lite fiket runt hörnet, medan LinkedIn är lunchmatsalen, om man säger så. Jag kanske ska hotta upp den här lunchmatsalen lite grann. Ja, om vi går vidare. Det man ska tänka på om man inte redan har en företagssida, det är att man måste ha en mailadress som är kopplad till företagets domän eller till en domän. Det går inte att använda en Gmail, Hotmail, Yahoo-adress till exempel. Och ibland så är det så att någon på företaget har lagt upp en sida för länge sedan, slutat och ingen vet vem det är som äger det. Då blir det lite bökigt. Då måste man mejla till LinkedIn och ibland skicka lite bevis också på att man äger den här domänen och att man är representant för företaget. Det kan vara lite bökigt med sådana saker ibland hos dem. En annan sån sak som är lite bökig som man ska tänka på, det är mer det personliga. Det är att man skriver ofta in en e-mailadress och ofta är det kanske det företaget som man jobbar på. Och sen så om man glömmer sitt lösenord och man har slutat på företaget, då kommer man inte åt sin LinkedIn-profil igen. Det de gör det är att de kan släcka ner den, men de kommer inte öppna upp den. Hur många bevis du än har för att det är din egen. Så ha alltid minst två, för man kan ju också bli av med en privat mailadress av någon anledning. Man glömmer lösenordet dit eller någonting liknande. Så se till att ni har minst två, och det kan man göra under inställningar som finns under ens eget namn. Ja, Therese? Mm. Det är typ 5 månader som har vi lyckats. Det Therese berättade för er som inte hörde, det var att Destination Sigtuna hette tidigare Sigtuna Turism och hette det även på LinkedIn, och det var jättesvårt att byta från det ena företagsnamnet till det andra. Och det tog 5 månader. Så tänk gärna på sådana saker innan ert företag byter namn, innan ni byter ut era mejladresser, att då skriva till LinkedIn och säga att nu kommer vi att införa ett namnbyte och vi kommer byta till de här adresserna. För det tar tid. Mm. Man kan då, när man har en företagssida, så kan man göra riktade statusuppdateringar. Man kan välja till alla följare eller till målgruppen. Så när man gör en uppdatering så här som sedan skickas ut till de som följer, så kan man också segmentera. Och det tänkte jag visa på nästa. Då kan man segmentera på företagsstorlek, hur många anställda. Man kan segmentera på bransch, på befattningsnivå, yrkesnivå och på region. Så det finns flera olika längder och bredder som man kan segmentera sina utskick, de här statusuppdateringarna då. Sen kan ju alla som går in på sidan se. Yes. Dela på LinkedIn, såklart då, statusuppdateringar. Man kan också dela material. Man kan koppla till exempel SlideShare till LinkedIn. Det finns andra verktyg också via de här apparna som man kan dela med sig av presentationer och white papers och andra saker. Integrera med Twitter. Tidigare så... Ja och nej. integrera med Twitter funkar inte från Twitter till LinkedIn. Däremot funkar det från LinkedIn till Twitter. För egen del så tycker jag att
det är mycket bättre, för jag har faktiskt rekommenderat att man inte ska ha Twitter upp till LinkedIn, för det blir lite annan diskussion ibland på Twitter som kanske inte riktigt hör hemma i det professionella nätverket. Småprat och sånt, man sitter och tittar på TV och så slänger man iväg någonting, så kanske inte behöver gå ut till alla som ens professionella kontakter. Så jag tycker det är bra, och det är också för LinkedIns del, så innebär ju det att det finns en anledning att logga in på LinkedIn och göra statusuppdateringen därifrån, och då också ta del utav, då ser man ju också vad det är som händer på LinkedIn. Så jag tror att det är ett steg som kommer att mynna ut i att allt fler blir mer aktiva på LinkedIn faktiskt. Integrera företagsblogg genom RSS-flöde. Som jag sa alldeles nyligen så har de här försvunnit ett tag. Men jag hoppas och tror att det är en tillfällig förändring i och med att de håller på att bygga om de här företagssidorna. Så vi hoppas att det kommer tillbaka. För det ger ju lite mer aktivitet på företagssidorna och lite mer liv. Man kan dela material med andra, sprida artiklar, blogginlägg, white papers, allt möjligt. Och både på personlig nivå och via de som följer den på företaget. Och tycker det är viktigt också att se att alla som jobbar på ett företag är ju en del av marknadsföringen och kommunikationen av företaget. Tidigare så har det varit mycket kommunikationsavdelningen som bestämmer, och så ska det gå neråt och utåt och så. Och jag har varit med om tillfällen då en kommunikationschef ska sitta och svara på kritik i sociala medier. Hinner ju absolut inte med. Utan där bör ju till exempel, tycker jag, kundtjänst eller liknande vara inblandade, som är vana att hantera det och som också är mer uppdaterade på vad som händer. Hur långa telefontiderna är eller andra saker. Så se till att alla på företaget använder LinkedIn. Och jag har mött många som säger att nej, men jag är rädd att min chef ska tro att jag söker jobb om jag registrerar mig på LinkedIn. Att jag är på väg härifrån. Att försöka skapa från oss kommunikatörers håll en miljö som faktiskt tillåter att alla på företaget är med på LinkedIn. Och se fördelarna i det, att gemensamt använda LinkedIn. Man kan använda det som med interngrupper, som många företag gör. Att man har en intern grupp för alla som jobbar på företaget där man kan diskutera saker på LinkedIn och uppmuntra till det helt enkelt. Yes, omvärldsbevakning. Man ser ju konkurrenters rekryteringar, personer som slutar hos kunder och konkurrenter med de här funktionerna. Då man ser vart har de jobbat tidigare och vart är de på väg någonstans. Grupperna kan ju användas då för att fånga upp potentiella kunder som ställer frågor om olika saker. Där tycker jag man ska vara lite försiktig. En del går på rätt hårt och säger, jag såg att du ställer den här frågan. Vi kan sälja det här verktyget till dig. Vi vet liksom så. Det är bättre då att ställa att svara på ett professionellt sätt hur man kan göra och låta de här personerna komma själva, eller kanske gå en annan väg sen, få den ordinarie säljaren eller så att säga att okej, här finns det ett prospects. Lägg upp dem på prospectslistan. Utnyttja det som vanligt. För man vill ju inte skrämma folk från att ställa frågor, utan man vill ju uppmuntra till att ställa frågor. Och får man 10 säljare på sig varje gång man ställer en fråga, då kanske man drar sig lite för det. Man kan ju förbereda möten genom att gå igenom deltagarnas erfarenhet. Om man får en deltagarlista så kan man ju snabbt kolla igenom vad har de för erfarenhet, vad är det för inriktning, är de teknikinriktade, är de kommunikatörer, vilken typ av företag jobbar de på idag och så vidare. Det finns ju en hel del information att hämta från LinkedIn att använda i sitt professionella arbete, och det är ju både om man har små möten, säljmöten, konferenser, oavsett vad det är. Så länge man vet vilka som ska delta så är det ju lätt att gå in och titta. Och sen för premium då så kan man ju inför pitcher kartlägga även den man ska träffa, deras nätverk och så. Men då behöver man ju de här premium-varianterna. Yes, så här kan timeline se ut om man går in och leker i LinkedIn Labs. Nu har jag dolt de flesta ansiktena här, men man drar sitt eget ansikte här och så ser man vad folk poppar upp. Och
kan man se en av mina tidigare arbetskamrater, vi har pluggat på samma ställe, så då dyker hon upp på två ställen. Så det är lite kul att se korsa våra vägar någon annanstans i vår yrkeskarriär som jag inte visste om. Så det är mest på skoj. Ligger Labs på en egen sajt? Eller? Ja, linkedinlabs.com heter den. Hur loggar man in med sin egen? För att komma in där behöver man inte logga in. Däremot för att använda vissa av applikationerna måste man logga in. Som är exempelvis den här applikationen. Några små tips då för att avrunda här. Organisera kontakterna så att ni kan göra riktade utskick till era kontakter. Och se till att era kollegor gör det också. För då kan ni ju utnyttja allas nätverk. Kolla vem som har tittat på profilen. Det kan ju vara en köpsignal eller liknande. Vem följer företaget? Gå in och kolla på det. Man kan tyvärr inte se vem som tittar på företagens profil, däremot vilka som har valt att aktivt följa dem. Följ personer i olika grupper. Det kan man göra utan att vara vän. Det är ju så att på LinkedIn så står det oftast att du ska känna personen väl för att bli vän med den. Det är självklart så. Ofta träffar man personer i olika sammanhang, det kan vara mingel och så vidare, och så säger man så här, ja, men vi kontaktar varandra på LinkedIn, och sen så går man in och kollar på profilen och så upptäcker man att oj då, jag måste ju ange hur vi känner varandra, och det gör vi inte. En del kan bli lite oroliga och säga så där, kommer jag bli utslängd på LinkedIn om de inte tackar ja, men så funkar det inte. Men det är klart att om man missbrukar det så kan det kanske vara vissa signaler från LinkedIn. Men det finns nu en väg att gå om det där. Som jag sa tidigare så håller de på och bygger om. Och då är det så att via appen i mobilen så kan man lätt kontakta folk utan att man har de här alla kriterierna. Men det finns också en väg att gå via webben. Om man istället för att gå in på profilen väljer att kontakta den via sökresultatet på den knappen, då brukar det gå. Det är just en annan sak i det här, det är att de som har haft LinkedIn-profilen väldigt länge kan ha lite hårdare inställningar, lite strängare, att man inte kan kontakta om man inte känner varandra väl. Det känns ju som en evighet sen, men det är inte så många år sedan man pratade om att man inte skulle visa sin bild på internet, att man skulle spärra sina profiler och så vidare. Och många har gjort inställningar tidigare och så har man glömt bort dem. Och man vet inte om att det är svårt. Jag var med om en person som gick ut på LinkedIn och skrev så här. Nu har jag kontrollerat hur LinkedIns sökmotor fungerar. Och ju fler kontakter man har, desto högre upp kommer man upp i sökresultaten. Så nu vill jag att alla ni främdar mig på LinkedIn. Den personen hade stängt av den funktionen. Så det gick inte att göra det om man inte kände den här personen. Så det var ju lite fail. Ja, Annika? Jag har sett att vi hade en diskussion i någon grupp på Facebook. Jag kommer inte ihåg var. Men jag har sett att vissa personer har bara förnamn och initial. Ja. Och jag laborerade med sök och det verkade inte ha någonting med om de fanns överhuvudtaget i mitt nätverk eller vänners vänner eller någonting sånt där. Så att var av detta är det folk som bara vill bli kända som Miriam N eller? Ja, det är också en sån här inställning då och någonting som används väldigt mycket i USA och som användes även på svenska marknaden tidigare. Att man ställer in i sin profil att man inte vill bli hittad på sitt efternamn. Så det finns en sån inställning. Jag rekommenderar den inte. Och jag rekommenderar inte heller att man inte har sin bild på LinkedIn. Därför får man en hel lista med bara tomma ansikten om man heter Eva Eriksson eller något liknande som är väldigt vanligt namn, så kan det vara svårt. Och har den personen bytt jobb och så vidare sen man träffades, eller man är osäker på vad var det för företag hon jobbade på, vi träffades på ett seminarium eller liknande, ja, hur ska man då kunna veta? Så bilden är jätteviktig, och också se till att man har en professionell enkel bild. Bara sådär nästan passfotobild. Det handlar ju mer om igenkänning. Sen är det ju så också att när man har den här, vem har tittat på din profil, så kommer bilden också upp. Och det är också den här lilla impulsen om man säger så. Det kan vara att man söker jobb eller att man är intresserad av företaget eller något liknande. Så det är intressant att se. Om man rekryterar det så vill man ju se vilka det är som har varit intresserade av ens profil till exempel. Eller om...
otroligt oseriöst det här Anna H liksom. Man har ingen aning om vem det är ens. Nej. Just när man blir friendad av någon. Det är ju också en sån sak. När, om man då har en lite mer stängd profil och så ska man försöka utvidga sitt nätverk på LinkedIn. Hur uppfattas man då? Så transparens, men det tror jag att de flesta här är för som jobbar med sociala medier. Det gäller bara att få igenom det i hela organisationen, att alla andra också förstår. Sen så kan det ju bero på vilken typ av jobb man har och så också. Det finns en funktion som heter svara. Den är lite anonym. Man brukar ofta säga frågor och svar eller liknande. Den heter lite konstigt på LinkedIn. På engelska heter den bara answers. Under den funktionen så kan man gå in och ställa frågor öppet till alla på LinkedIn. Och man kan också gå in och svara på de här frågorna och då bli en typ av expert enligt LinkedIns mått. Och de kriterierna som är, det är att den som ställer en fråga och sen får man kanske 10-15 svar, så väljer man ut de bästa svaren. Och de som har svarat bra flera gånger, de blir då experter. Utnämnda. Så, och tips då om man vill bli en expert är ju självklart att svara bra på en fråga, att svara enkelt, kortfattat. Jag brukar säga att göra till exempel punktlistor. LinkedIn rekommenderar också att man lägger till länkar till andra webbplatser. Det kan vara allt från den egna webbsidan om det finns svar där, eller Wikipedia eller vad som helst, men att man ha lite referenser är också en rekommendation där. Sen om man lägger upp populära diskussioner i grupper, lite sådär utmanande, provocerande, så att det är många som går in och debatterar, då kommer man också upp i högerspalten, som ni kanske har sett, som den som har varit mest aktiv då under veckan. Det är inte för att man själv kanske har gjort jättemycket, utan det kan räcka med att man lägger upp en populär diskussion som debatteras av många andra, och då hamnar man lite högre upp där. Så kan man ju också gå in och debattera och diskutera. Och det är ju också ett sätt att visa upp sitt företagskompetens för potentiella kunder. Så det är ju inte bara en själv, utan det handlar ju också om att visa på vilken kompetens som finns inom företaget. Och det här känns kanske lite ovant. Det är väl lite amerikanskt det här. Det ser man ju också på deras presidentval. Det är personifierat på ett annat sätt än vad vi är vana vid här i Sverige. Men så funkar ju mycket sociala medier. Man vill ha den här personliga kontakten nära till. Så ett sista tips är att gå in i sina egna inställningar och kolla. Lägg till en extra e-postadress. Kolla på frekvensen på e-post. Hur ofta får ni e-post och varför, i vilka olika tillfällen? Man kan välja hur ofta man vill ha från grupper, hur ofta man vill ha e-post om det är någon kontaktförfrågan och så vidare. Varje sån sak har sin egen lilla inställning. Så det finns en hel lista där man kan välja hur man vill att det ska fungera. Så anpassa det personligt så att det funkar bäst för er och mest effektivt i ert arbete. Titta på olika appar, applikationer som att koppla WordPress eller SlideShare eller liknande till företagssidan eller till er privata. Det beror ju på vilken roll man har utåt också, hur mycket man går via sitt eget. Och titta också hur er egen profil visas. Visar ni upp ert efternamn eller inte? Har ni bild? Är ni halvanonyma, helanonyma eller är ni offentliga? Mm. Är det några som har några fler frågor? Ja. En fråga. Yes. Jag har försökt lägga upp en presentation på LinkedIn. Ja. Två alternativ, SlideShare och Google Docs. Ingen av dem har fått att fungera. Det känns som att det har varit en väldigt gammal implementation av det. Ja. Är det någonting du känner till eller att Att lägga upp en presentation på LinkedIn var frågan. Och det, de valen som var testade var SlideShare och Google. Precis. Det finns en till som heter Box. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad den heter, men en applikation som heter Box. Någonting. Den funkar också att lägga upp. Men SlideShare ska fungera om man har ett SlideShare-konto. Jag vet inte, man kanske måste ha professionell... Nej, det är vanligt. Ja, det ska funka. Så försök igen. Ja, det ska funka. Yes.
Inga fler frågor? Ja, bra. Alltså, vi vet ju att det är mycket folk i affärslivet som använder LinkedIn, men har du någon känsla om det är någon sån här vita fläckar i Sverige? Ja. Alltså, utöver typ, alltså, ja, folk som ju har väldigt icke-karriärjobb, men annars? Ja, sjukvården till exempel, överhuvudtaget. Där. Även personer på högre befattningar, även på privata företag inom sjukvården har inte riktigt hittat in, är på väg in. Men det finns också ett stort motstånd. Hotellbranschen till exempel. Många servicebranscher har inte hittat in på LinkedIn. Så många av de branscherna där man inte använder dator i sitt dagliga arbete skulle jag säga. Där har motståndet varit lite trögare. Sen får jag ofta många kommentarer också från personer som tidigare inte har använt LinkedIn att gud vad skönt att det finns på svenska nu. Så jag tror att i och med att den här svenska versionen är det så att man har en väldigt lokal typ av tjänst. Man använder inte engelska i sitt arbete. Man använder inte dator så mycket i sitt arbete. Då är motståndet lite högre att gå in på LinkedIn. Och nu när det har kommit på svenska, då har ett av de här hindren sjunkit. Och i och med att man har blivit van vid Facebook och man kanske till och med har blivit trött på Facebook, så börjar man titta på LinkedIn. Så att, Therese? Therese frågade om jag tror att det kommer innebära att man använder LinkedIn mer i Sverige, och att hon berättade också om vissa länder i Europa där LinkedIn är i stort fokus, bland annat Holland. Jag vet till exempel Tyskland är det inte särskilt stort. Jag tror det är 3 miljoner användare i Tyskland. Så det är väldigt lite om man jämför med 1 miljon ungefär i Sverige. Men i vissa av de här länderna så har man fotobås där man kan ta sin bild när man är ute på en mässa för sin LinkedIn-profil. Och absolut, jag tror inte att det är att det har kommit på svenska, utan jag tror snarare att det är LinkedIns närvaro här i Sverige som kommer driva på den utvecklingen. Att de nu har ett kontor och att de kan börja samarbeta med folk som driver mässor till exempel, med större företag och då kommer vi kommer se mer av såna här roliga spel eller applikationer och sånt. Vi kommer se mer av LinkedIn på mässor eller i andra sammanhang. Det tror jag absolut. Ulrika hade en fråga. Ja. Om man lägger upp saker på lärdiskussioner eller någonting sånt, hur mycket blir det kan man hålla på för mycket? Alltså det här med att det får inte bli för mycket. Ulrika frågade om det kan bli för mycket när man lägger upp populära diskussioner. Och det man får tänka på är ju att, som någon sa, jag är med i 30-tal olika grupper. Många är ju med i flera grupper på samma ämne. Och lägger man upp samma diskussion i 10 grupper samtidigt, så är det självklart att vissa kan bli lite trötta på att se det. Så absolut, man får försöka hitta en balans där. Och återigen så tror jag att man får försöka känna av den svenska marknaden och inte alltid ta copy-paste på hur man gör i USA. För att där är man lite mer aggressiv i sådana här saker. Lite mer säljande, lite mer aktiv än man kanske är på svenska marknaden. Sen är det ju så att amerikanska marknaden finns det ju många fler grupper också. Så man kan ju lättare försvinna i buzzet, om man säger så, än vad man gör i Sverige. Och i och med att grupperna, de här diskussionerna då ibland kan pågå under 6 månader, så är det ju självklart att man får försöka hitta en lagom balans där. Absolut. Några mer frågor? Inga mer? Nej? Vi kan fortsätta i gruppen. Ja, precis.